ska vi ta oss an återfall som är fjärde delen i vår lilla intervjuserie här. Välkommen tillbaka, Britta. Men tackar. Vi har ju pratat ofta och mycket egentligen om återfall. Och ofta så säger du att återfall är en del av sjukdomen. Och det upplever vi ju alla vi som jobbar med det också. Att vi får ta emot återfallspatienter naturligtvis. Men hur definierar man ett återfall? Om jag har ätit drogfritt i några dagar enligt det som vi pratar om med definition av abstinens eller drogfrihet. Om jag har några dagar eller en vecka, är det återfall då om jag går tillbaka och börjar äta godis eller tårta eller vad det nu är? Nej, absolut inte. Du kan ju inte återfalla om inte du har tillfrisknat. Och tillfrisknande, det är det här som är problematiskt i början, att man tror att det bara handlar om maten. Men det handlar egentligen om beteendeförändringar, alltså att göra annorlunda. Maten är del av den processen, men att ta bort drogmaten är en förutsättning för att du kan göra förändringarna. Det är så det funkar. Annars kommer du inte orka naturligtvis, annars fortsätter du bara att knarka på mat. Men vi brukar säga det att man ska ha gjort verkligt varaktiga livsstilsförändringar i minst 6 månader. Det vill säga att man ska vara drogfri på maten, man ska ha ett sorts tillfrisknande program. Det innebär alltså att man har ändrat beteende, man gör väldigt annorlunda saker, man tar hand om sig själv på ett annat sätt. De här sakerna vi pratar om, biokemi, man kanske andningstränar, man har stresshanteringsverktyg, du vet, man kanske är med i någon självhjälpsgrupp och får kunskap och stöd, man lär sig om sjukdomen, alltså man jobbar med alltså de här sakerna på flera olika plan, alltså fysiskt, psykiskt, socialt och andligt, eftersom sjukdomen ger konsekvenser där. Så då ska man alltså ha gjort det i minst 6 månader. Då heter det återfall. Okay. Annars så kallar vi det för fortsatt drogande. Det vill säga sjukdomen fortsätter ju bara. För du har inte hunnit tillfrisna. Ja. Så brukar vi definiera det. Och det här med att det är en återfallsbenägen sjukdom. En del patienter tolkar det som att ja, vad bra, då kan jag inte återfall i påsk. Men det är inte det vi vill säga, utan många som har varit i beroendesjukdomen länge har ett svartvitt tänkande. Du vet, allt eller inget. Antingen är jag perfektionist och då ska allting vara liksom perfektionistiskt, vilket ju inte går. Men man försöker det i alla fall. Eller också så skiter man i allt och så bara vräker man i sig och gör ingenting. Det är det här av och på svartvitt. Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Och det innebär då att om patienter, och det beteendet kan ju ta lång tid att jobba bort. Och då innebär att om man då går tillbaka till drogen, då tror ju folk att jag är misslyckad. Alla andra klarar det här men inte jag. Det är så liksom sjukdomen tänker då. Och då, det ger mig också en biljett till att fortsätta äta skiten och droga. Jag har tagit en tugga, slår ju suget på. Och vi vill ju då hindra att människor tänker jag är misslyckad och att man fortsätter att äta och äta och äta och bli sjukare och sjukare, för man blir sjukare efter varje återfall, det vet vi. Så då vill vi att man ska tänka så här. Men alltså alla i stort sett återfaller. Förstår du? Alltså när man lär sig gå så ramlar man omkull. Det är okej, men man måste kliva upp igen. Så vad vi vill då, det är att man inte sitter hemma och tycker synd om sig själv och anser att jag är den sämsta människan på världen, utan shit, nu har jag klivit tillbaka i drogen och drogbeteendet, nu måste jag prata med ett proffs. Alltså att komma tillbaka och så får man hjälp och lära sig vad det här handlade om. Det vill säga, det är egentligen väldigt enkelt. Vad gjorde jag som jag inte borde ha gjort? Vad var det jag struntade i att göra som jag skulle ha gjort? För att hålla med, så att säga, drogfri och tillfrisknande. Och en skicklig terapeut kan ju på ett väldigt bra sätt hjälpa en person att spegla de här sakerna genom att, du vet, göra vad vi kallar en återfallsintervention. Alltså man frågar, ja men när tog du första tuggan och vad hände dagen innan och vad hände här och vad hände här och gjorde du det, gjorde du inte det. På så sätt så kartlägger man. Så återfall är lektion. Och sen när man har fått den lektionen, då kan man säga så här, okej, vad ska du göra annorlunda nu den gången? Då har man ju lärt sig det. Det är inget konstigt än så. Det ska inte dramas någonting.
Och kör man drama med det här så är det ju för att det ligger ju en liten röd hund där bak och säger ja, ah, men har du ändå håller på, nu kan vi hålla på en vecka till, sen kan vi börja på måndag eller ja, du vet. Sjukdomen är ju superlistig, superlömsk, superstark. Mm. Och drogsuget är starkare än någonting annat i världen. Mm. Så. Och jag tänker också att det blir två, alltså det är så tydligt det här som du säger i början också, eller sa i början, att vara drogfri är inte detsamma som att man är tillfrisknande. Nej. Och jag tror att det är också en stor bit i det här med att man pratar om att ta återfall eller så här, liksom, fast man har varit drogfri kanske 2-3 dagar. Och att det är en stor... Eller 2 veckor eller... Ja, 2 veckor eller 3 veckor eller vad nu är. Men just det här att det krävs en lång tid för att bryta liksom, mönster och för att få in nya mönster och så här. Liksom. Ja, nya tankar, nya känslor, nya infall, nya beteenden. Absolut. Ja, och jag tänker ofta på det man sa till mig då för snart 35 år sedan när jag var i behandling för min alkoholism. Mm. Det här är skitet. Allt du behöver göra, ändra hela livet. Piece of cake, så att säga. men ja, det kanske inte var bästa liknelsen, men i det här sammanhanget. Nej, inte riktigt. Nej, men jag tänker också på det här, för återfall är ju ofta så tätt och hårt sammankopplat med skam. Och att det, jag tänker på oss som jobbar med det här, hur otroligt viktigt det är att kunna lyfta skammen, som du säger, och se att det här var en lektion. Och det viktigaste man kan göra, eller som jag kan göra om jag har tagit återfall, så är det och ta kontakt och ta hjälp utav någon. Och jag tänker också i det här sammanhanget hur otroligt viktigt det är att ha en gemenskap där man vågar berätta hur det ser ut. Liksom. Men det är ju enda sätt att ta sig ur, det är ju att avslöja och skvallra på hundskrället, brukar jag säga. Mm. Det är först när du gör det, hör dig själv berätta det här, som du förlöser den här drogsuget, smärtan, du vet allt det här som har uppstått i och med det här. Mm. Det är jätteviktigt, och jag brukar också säga det att ibland tycker jag att beroende människor kan göra sig så märkvärdiga. Du vet, liksom, vi kan inte äta det och det. Och, jag menar, herregud, det finns ju nötallergiker och fiskallergiker och det finns ju andra människor med andra kroniska sjukdomar som har det hela livet, och de kämpar ju också med tillfrisknande faktorer och liksom att lära sig från sina misstag om de har jobbat för mycket, och så får de utlöses sjukdomen en sväng. Men alltså, de går ju inte ut och kan prata så dramatiskt om det som vi gör. Jag menar, vi är bara en av många kroniska sjukdomar. Det är inte något märkvärdigt. Andra människor behöver också leva på många olika restriktioner för sig själv, för att annars blir de sjuk. Okej? Okay? Mm. Så jag menar, diabetiker, det finns ju massor med sjukdomar. Mm. Och det är bara, jag tycker att det bästa är att se sig själv så. Jag har en kronisk sjukdom, och gör jag vissa saker, då blir det en fortsatt sjukdomsutveckling. Och det kommer inte att sluta bra, det kan jag säga. Mm. Jag dör långsamt, för det här är en väldigt allvarlig sjukdom. Mm. Med många konsekvenser. Men jag kan välja att lära mig om sjukdomen. Lära mig om mig själv och hur jag ska agera för att jag ska ha bästa chanserna till tillfrisknande. Det är egentligen inte rocket science, alltså. Nej, det är inget mysterium och inget rocket science. Men det är ju det här att gå emot det här drogsuget, och många gånger också gå emot en väldigt korkad omgivning, som väl ofta är medlemmar i den plattföreningen, brukar jag säga, som inte vill förstå det här eller förstår det här, och som, ja, de tror att det är bara att ta sig kragen och äta lite. Och jag menar, jag har hört så mycket dumheter under åren, så jag har hört dietister säga att ja, men drick 1,5 deciliter Coca-Cola mellan måltiderna så slipper du sockersuget, eller ät lite lösgodis eller lite glass eller, ja, men du vet. Och det här som jag också hör som är så patologiskt bland folk som jobbar med ätstörningar då, måste jag säga, att man ska inte förbjuda någon mat, för då hetsäter man den sen. Mm. Ja, men då har de aldrig hört reward deficiency syndrome. Säg, kom till mig, ska utbilda er signalsubstanser, uppreglering, nedreglering i hjärnan. Så förstår ni varför. Ja, precis. För det är ju ett brak återfall eller brak fortsatt drogande. Ja. Då är det ju här att har man då avstått ett tag och så tar man en tugga, då exploderar ju hjärnan. Mm. En bok som alla de borde läsa är ju boken om nikotinberoende av Annika Dopping, där hon har den här liknelsen med fågelungarna.
Den tycker jag är super. Ja. Där har du förklaringen. Mm. Ja, och det är också, kan jag tänka, en viktig del i det här med, alltså när man lär sig om beroendesjukdomen och börjar tillfriskna och verkligen leta efter litteratur och kunskap om liksom, ja, men återfall och återfallsprevention och så här liksom. Mm. Men vad tänker du just med, alltså om vi går in på återfallsprevention, för det pratar vi också om, vi som jobbar med det här, liksom, att det är viktigt att ha med sig en del av det redan i primären, liksom, när man börjar, om man börjar en behandling eller börjar... Ja, dag ett. Ja, men vad innebär återfallsprevention då? Jo, men alltså, det betyder ju att man får lära sig om sig själv och om sjukdomen, saker som gör att du undviker och börja droga igen, så att du får tid att tillfriskna, vilket tar lång tid. Mm. Så det är ju inte svårare än så. Och då måste man ju utgå ifrån varje patients situation. Det är skillnad om man har en 45-årig kvinna som kanske har gott ställt ekonomiskt, jobbar halvtid, inga småbarn. Hur hon lever sitt liv dagligen. Och en ensamstående mamma. De är mina hjältinnor i alla fall, ska jag säga också. Ensamstående mamma med 2-3 barn. Som jobbar heltid. Du vet, som har ett fruktansvärt stressigt liv. Mm. Så måste man ju ta hänsyn till deras vardag. Man kan inte ha samma program för alla. Det kan ju, jag tycker är väldigt konstigt ibland i vissa 12-stegsprogram. Att man inte har djupare kunskap om att ta hänsyn till sånt. Utan det ska vara samma för alla. No way, säger jag. Men alltså då, vad det innebär tycker jag konkret, det är ju det här att man stärker upp dem i sin, man möter patienten där den är i sin vardagssituation. Mm. Och det första man ska göra tycker jag, det är att lära dem att jobba med så kallade risksituationer. Du vet liksom, ja men nästa vecka då har jag en jobbresa, vi ska åka på ett hotell och konferens och där serveras allt det där och folk kommer inte att respektera och förstå mig och, alltså det är en väldigt obehaglig situation där jag riskerar att börja äta. Mm. Är du med mig? Mm. Och då, så, då har man liksom ett team runt sig, jag brukar säga minst 3 folk som också som är beroende men som har kanske längre tid då, som kan det här, eller terapeuter då. Mm. Och så får man då beskriva den här situationen och varför är det obehagligt för mig. Jo, jag är rädd att jag inte kan stå emot trycket och säga nej och jag vill vara som de andra, jag vill inte liksom bli utpekad. Så det är en risksituation att jag kommer att äta det som finns och inte stå upp för mig själv och beställa det jag behöver och så. Ja, och så då har man förklarat det för det gänget. Och då frågar man dem, vad skulle du göra om det var ditt problem? Mm. Så frågar man kanske 3-4 pers, vad skulle du göra om det är ditt problem, vad skulle du göra om det är ditt problem? Det är så man jobbar lösningsfokuserat. Och det innebär det att de här 3-4 personerna säger, så här skulle jag göra. Man skriver inte någon på näsan så, men säger, men Annika, nu gör det så här. Men hur kul är det för dig att höra? Mm. Men om jag säger, ja men du vet, det där har jag varit med om, så här skulle jag göra. Mm. Och då kan ju du lyssna, och så kan ju du då lyssna på 3-4 lösningar och så får du ju tips och råd. Sen är det upp till dig att sätta ihop ditt eget program, förstår du? Mm. Sen väljer du utifrån det vad du tror passar dig i den här situationen. Och så övar du på det. Och det där tycker jag är ett dödhäftigt uttryck som jag lärde mig i början också. Idag ska jag öva på, och så valde man något som man övade på. Och jag gillar det här att man säger liksom att det här är inte regler utan det är principer. Och då är problemet att folk i Sverige, vi har ju så roliga tolkningar av olika ord. Regler, det är ju måste, får inte. Mm. Och det tycker ju ingen människa om. Men vi gillar att göra även det, principer som egentligen är ett sorts förslag till värderingar. Mm. Göra dem till regler. Du vet, hur det ska vara. Ja, precis. Det ska vara på ett visst sätt. Ja. Men principer betyder egentligen värderingar. För då tar ju folk det här, ja men jag är principfast, skrivet. Ja. Den. Men då blir det ju en regel. Ja. Och det är inte det vi menar, utan idag ska jag öva på att vara tålmodig eller öva på att vara lugn eller öva på vad det nu är. Mm. Det innebär inte att jag ska klara det. Alltså du, om folk börjar något nytt och ska göra det, så klarar man det ju inte på en gång. Vi kunde ju inte cykla på en gång heller, vi ramlade omkull flera gånger. Mm. Sen när vi lärde oss cykla, då cyklar vi liksom. Så kanske inte bästa jämförelsen, för det är lite olika delar i hjärnan som gör de här sakerna. Men att du förstår ändå vad jag menar. Att det här med att jag inte ska tro att jag kan innan jag kan.
Jag kan öva. Det är ju så livssituationen tycker jag är jätteviktigt. Sen är det så att man kan redan tidigt börja fråga folk vad är det för olika känslor eller tankar eller situationer som kan utlösa sug hos dig. Mm. För mig personligen så är det trötthet. Nej, jag vill inte vara trött. Jag vill hålla på och tokspida hela dagarna. Mm. Nu har jag äntligen vid 68 års ålder kommit på att man får vara trött. Så nu kan jag vara trött. Ja, nej, jag skojar bara. Men alltså, det har varit min akilles här hela livet. Jag tycker inte om känslan av att vara trött. Jag har så mycket jag hinner göra. Jag vill göra så mycket igen. Jag har 1000 projekt på gången. Så att vara trött är jättemotigt. Så när jag drogade som mest så var trötthet min farligaste fiende. Mm. Och då tog det ju lång tid innan jag fattade det här med pacing. Det är ett jättebra ord, fast det finns ingen bra ord på svenska. Men det betyder liksom att om jag ska utföra 10 enheter jobb en dag, och så har jag 10 enheter energi, då kan jag inte bränna alla 10 på 5 enheter på förmiddagen. Mm. Då har jag ingen energi kvar till eftermiddagen. Och det är ofta så på eftermiddagen blir jag trött och får sug och grinig och ingenting är kul och kanske fräser och spottar och så ska man hem till ungarna och herregud alltså. Så pacing det här. Och sen en annan sak som jag brukar göra med patienten, det är det här med energilista. Okay. Man pratar så mycket om känslor, olustiga känslor. Men låg energi ger olustiga känslor. Mm. Så jag skulle vilja slå ett slag för det här med energi på cellnivå. Mm. Det innebär alltså att jag lyssnar på vilken energi jag har i olika situationer. Och se till också då att vad tar energi av mig? Mm. Jag tror jag har gjort en övning med dig någon gång för länge sedan. Jajamän. Du fick skriva delat papper i två, så skrev du det här tar energi, det här tar energi. Mm. Och så det här ger energi. Mm. Och i början så upptäcker man att man har liksom hur lång tar energilista som helst. Det kan man liksom inga problem att rabbla upp. Och så kommer man till, vad ger mig energi då? Ja, du vet, då kan det bli svårt. Så vi är hemskt bra på att slösa med energi. Mm. Men dålig på att fylla på. Mm. Så om man ser det som ett bankkonto. Alltså då måste man ju, om man ska ta ut och inte vill att det blir tomt då. Då måste man ju också sätta in. Mm. Mm. Och vad är det då som ger mig energi? Mm. Så på så sätt kan jag börja också se att för en annan människa kan det vara skuldkänslor som är en väldigt allvarlig trigger, obehagstrigger som kan skapa sug. För en annan kan det vara att man måste ta hand om alla andra. Alltså det kan vara hur mycket som helst olika saker. Mm. Och då kan man börja närma sig det med att tänka liksom, i vilka situationer får jag sug och vad hade jag för tankar, för känslor? Vad gjorde jag innan? Vad hade jag för beteende? Var det något i mitt beteende? Alltså det är inte så bra om man i början går och tittar in i fönstret på alla konditorier till exempel. Nej. Nej. Det kallar vi för cue-induced craving. Alltså händelseutlöst. Alltså man utsätter sig för drogen. Mm. Och ser den, känner lukten. Det är inte smart. Det är väldigt osmart. Så alltså, mycket och sånt här kan man ju börja kartlägga. Mm. Och så småningom när man har tillfrisknat mycket mer så kan man också bara gå in på lite djupare saker. Vad som kan, alltså djupare mönster vi har alla människor. Som beteendemönster som vi behöver ändra för att vi ska slippa sug. Sen är det så här. Vi kommer inte att slippa sug. Punkt. Det är lika bra att facea det från dag ett. Suget kommer att komma. Alltså den där lilla röda hunden kan vi ju inte ta bort eller ha ihjäl då. Utan rätt vad det sticker den upp sitt fula nylle och säger till exempel, åh vad duktig du har varit nu. Ska vi inte, du vet så. Och då gäller det att ett bra sätt att träna redan på dag ett är att säga nej. Mm. Det är bara nej. Liksom. Jag äter inte det. Nej. Och liksom på en gång ha någon motstrategi då. Mm. Och inte börja, men kanske lite och kanske, ja men om jag gör det nu då märks det inte och jag kan börja om imorgon. Är man inne på den slippery slopen då är det livsfarligt alltså. Mm. Så det handlar om att stoppa i tid. Så att ja, det finns väldigt mycket man kan göra med förebyggande tidigt. Mm. Kunskap är bra. Läsa Gorskys bok. Ja, Tereskop.
Tävlingsskål, skriver vi sunda vätskor, ja. Det är jättebra. Ja, och så står ju alkohol där överallt. Då kan man stryka över ordet alkohol och skriva socker. Ja. Det är smart. Ja. Ganska enkelt faktiskt. Ja. Men jag tänkte, alltså man pratar ju om det här med people, places and things. Och det är också så här tidigt att man liksom definierar människor. Ja. Som gör att man kan ta återfall och... Energivampyrer. Ja, precis. Eller ja. De som ifrågasätter hela tiden. Men är det här verkligen rätt att äta? Och finns det något som heter sockerberoende? Och så här, då kanske man inte ska umgås med dem jättemycket. Nej. Och likadant, liksom, ja, men som du säger, man kanske inte ska gå och titta i konditorifönstret. Och stå där och fundera på vad man skulle ha. Kanske en så enkel sak som att man inte helt enkelt ska gå och handla när man är hungrig. Utan man kanske i början kanske man till och med ska ha en kompis med sig när man går och handlar. Så att det inte hoppar ner saker i korgen. För det har det gjort för mig i början. Mm. Ja, man flyger ner där liksom alldeles själv. Ja, precis. Men jag tänker att det här är ju sådana bra liksom läropengar. Alltså man vet ju hela tiden, ja, men de här situationerna, alltså people, places and things och så här liksom. Men att man ser, alltså för mig när jag tänker återfall och återfallsprevention och även om det har hänt. Att man kan, dels så är det, det går inte att tänka som vi sa i början att ja men återfall hör till sjukdomen så jag kan ta ett återfall i post. För vi vet inte vart återfallet slutar. Alltså en tugga kan sluta med döden liksom. Så, ja, sorry. Ja, 4 år senare 45 kilo plus liksom. Jag har sett det flera gånger. Ja, jag med och det är fruktansvärt liksom. Ja. Men ja. Samtidigt, alltså ha respekt för sjukdomen men se till... rädd och förskräckt så att inte du gör något liksom. För att det finns ingen skam i det men man behöver hjälp oftast liksom. Så det är liksom det här att lära sig av återfallerna och sen definiera de här situationerna och bygga upp strategier och så här, det är ju tidigt i tillfrisknande som du säger från dag ett liksom. Men någonting annat som du brukar prata om det är med slip, lap och relap. Slip-laps och relapse. Ja. Men det är ju det här också att, som jag pratade om i början, att man tenderar att vara fruktansvärt perfektionistisk. Liksom, ena dagen kan man dränka sig i livsfarlig skräpmat och nästa dag så ska det vara liksom, du vet, är det inte salladsbladet ekologiskt så kan jag inte äta det liksom. Nej. Men snacka om svartvitt. Men det är typiskt och det är ju ett sätt att vilja gå tillbaka till drogen. Camouflage craving kallar jag sånt där för. Mm. Och då menar jag att slip, det är, men det är ju också, det handlar ju också om att ta det här på allvar, men inte fanatiskt, okay? Och det är ju en väldigt trixig balans måste jag säga. Men om man då till exempel då blir serverad någonting på en restaurang till exempel och så låg det en potatis med där och så hade man i sin matplan inte potatis, men man åt en potatis. Och då vill inte jag, och så liksom, oops, den skulle jag inte ha ätit. Det farliga med den här sjukdomen, eftersom den är så mentalt lurig, det är att då säger den, ha, titta, titta, nu har du misslyckats. Men då går man hem och äter 3 tårtor liksom på rad, för det är ju ändå kört, förstår du? Och därför så har vi då, pratar vi ibland om det här med slip, alltså det är ju en slip. Jag tänkte mig inte för, men det är inget återfall, jag är inte liksom, det, alla andra tillfrisknande faktorer gör jag. Så, eller man missar lunch så istället så är det ju en lapse, det är ju om du kanske inte tar det här på så stort allvar utan börjar bli lite slapp i det, jag kan liksom, jag kan skita i lunchen idag och så börjar du göra det då och då och så kanske du är för hungrig och äter för mycket på kvällen. Alltså du börjar bli lite sloppy med det här då. Det är vad slip och lapse betyder. Och då kan man gå, man kanske gör många andra tillfrisknande faktorer, men man börjar ändå liksom bli, jag behöver inte liksom, jag behöver inte lära mig något mer än veckan, jag behöver inte lyssna på det där, jag behöver inte läsa något mer nu, eller man börjar som, du vet, sjukdomen den ligger ju då där i korgen med en liten rosa filt på sig och ser gullig ut och liksom bara växer och växer och väntar liksom tills den kan bara skärp få till. Och det är det vi menar, så att man ska ju absolut vara uppmärksam och vaksam, men inte fanatisk heller och döma, för då kan man åka iväg åt andra hållet. Ja, titta på mig, jag kan ingenting, bla bla, det är lika bra att jag äter, woho! Ja, så att det handlar ju om liksom att ha balans på de här två systemen. Mm. Ja, men... Och det tar jag, huvudligen.
Ja, och det, jag tänker att det kan ta olika, alltså, på olika områden av livet. Ibland så kan man hitta fram det, hitta den här balansen på ett område och så missar man det på nästa område. Liksom. Ja, men precis. Ja, men vad bra. Då känns det som att vi har lite mer koll på det här med återfall och återfallsprevention och lite sådana grejer som jag tänker är väldigt viktigt när man pratar om beroendesjukdomen och sockerberoende. Och sådär. Jag har ju sagt det när jag har delat många gånger också att jag har haft några extremt bra, underbara, fantastiska, vidriga egentligen, men alltså väldigt terapeutiska återfall, alltså som lärde mig mer om den här sjukdomen än de flesta böcker man kan läsa sig till i. För jag hade skickliga proffs som kunde hjälpa mig att se precis det här jag sa liksom i början. Vad gjorde jag som jag inte skulle ha gjort? Var jag inte liksom tog på allvar eller inte fattat att jag skulle göra? Mm. Och vad borde jag ha gjort istället? Alltså hur kunde jag revidera min tillfrisknande plan? Det var det som var målet och inga annat. Otroligt lärorikt. Ja, jag brukar ju hävda att man liksom inte kan misslyckas på den här resan, utan alltså, så att man bara kommer tillbaka så är det ju inget misslyckande, utan det är bara att tuta och köra liksom. Bara lärdomar. Mm. Absolut. Ja. Ja, tack för mer kunskapspåfyllnad då. Ja, okej. Okay. Varsågod. Tack själv. Vi ses igen. Ja. Hej då. Hej då.